Välkomna till restaurang Hantverket och ett vinteravsnitt av årets Kock Talks. Ett program där vi dyker ner i frågor som är viktiga för vår bransch. I förra avsnittet så gästades vi av Karl Eckerdal, chefsekonom på Livsmedelsföretagen, som berättade lite grann om de förestående prishöjningar som man nu förväntar sig under 2022. I dagens avsnitt ska vi prata vidare om samma ämne fast ur ett litet annat perspektiv. Vi har bjudit in två gäster, Nina Wahlgren Gill, kommersiell direktör på Menigo, och dels med Andreas Hedlund, krögare och vinnare av Årets Kock 2002. Välkomna! Hej och välkomna till Årets Kock Talks. Nina Wahlgren Gill, kommersiell direktör på Menigo, och Andreas Hedlund, krögare på Villa Vera och vinnare av Årets Kock 2002. I förra avsnittet av Årets Kock Talks så gästades vi av Karl Eckerdal, chefsekonom på Livsmedelsföretagen, som ju pratade om de kommande prishöjningar som man har flaggat för nu under 2022. Han berättade om ett antal bakomliggande faktorer som problem inom transportsektorn, förpackningsindustrin, elektricitet, råvaror med mera som har då lett fram till de här kommande prishöjningarna. Nina, om vi börjar med dig. Delar du Karls analys? Ja, men absolut. Och det är ju inte bara en analys, det är ju liksom en verklighet vi lever i. För vi har ju redan höjt priserna i två omgångar sen sommaren, både september och november. Och restaurangbranschen befinner sig ju lite i en perfekt storm på något sätt. Det är väldigt många faktorer som samverkar med pandemin och efterverkningarna av pandemin. Det är klimatet och efterverkningar bland annat från torkan 2018 i Sverige. Och det är samtidigt personalbrist och så vidare. Så det händer otroligt mycket saker som samverkar, och prishöjningarna är ett faktum. Och det är bara någonting som vi kommer på något sätt behöva få leva med och behöva jobba med tillsammans. Ni har ju en roll, kan man säga, mellan då krögaren och livsmedelsföretagen som grossist. Vilken roll kommer ni spela i de prishöjningar vi ser framöver här nu? Men vi har ju en jätteviktig effektiviseringsroll. Alltså, det är ju egentligen grossistens hela överlevnadsprincip. Alltså, vi ska inte finnas om inte vi kan effektivisera någonting mellan leverantör och kund. Och det gör ju vi genom att vi tar in väldigt många olika leverantörer in på samma lager, och sen kan vi frakta ut från väldigt många olika leverantörer till en slutkund då, som i sig sen ska ut mot en slutkonsument. Och vi har ju ett jätteansvar att säkerställa effektiviteten i den här kedjan. Därför att det är klart att i såna här kedjor så kan det finnas väldigt mycket saker som kanske dubbelkontrolleras, eller vi säljer tjänster som är inbakade i priserna som kunderna kanske egentligen inte behöver och kanske egentligen inte vill ha, men det har varit så av gammal hävd och tradition. Så det finns ett stort effektiviseringspotential kvar för oss, tror jag, att göra. Men som vi måste göra tillsammans med kunderna för att någonstans se vad är det kundernas behov är i förhållande till vad vi levererar. Du säger kvar att göra. Har ni gjort någonting redan nu som i preventivt syfte? Ja, men både vi och våra konkurrenter, eller liksom våra samverkare på samma marknad, jobbar ju ett år till exempel för digitalisering. Digitalisering är ju inte bara ett sätt för oss att liksom skala ner kostnader. Det är också ett sätt att skala bort kostnader från ett produktpris för att inte ha så stora transaktionskostnader till exempel på en order eller vad det kan vara. Så att digitalisering är definitivt ett av dem. Vi håller på att titta på prisdifferentiering, att kunna särskilja tjänster ut från priset, så att du kanske jobbar med produktpris som är väldigt lågt, och så kanske du lägger på leveranspriser, telefonpriser och så vidare utöver det. Så det är något som vi håller på att jobba med. Om man tittar på själva utbudssidan då, och tittar lite grann i kristallkulan, vad tror du att de här kommande prishöjningarna kan leda till för förändringar på marknaden? Det vill säga, kommer vi se en annan typ av utbud, eller kommer vi se ett utökat utbud av svenska råvaror till exempel, eller kanske vissa råvaror som försvinner eller efterfrågan minskar? Ja, men jag tror att sådana råvaror där det blir nästan ohållbart dyrt att servera dem, speciellt för den liksom större mainstream-marknaden, kommer ju på sikt kanske att försvinna. Det kan ju vara extremt lyxiga detaljer, om det är kött eller fisk av något slag. Det kan ju fortfarande vara någon väldigt liksom fine dining som kan servera det, men kanske för den stora massan kanske det kommer att försvinna. Och jag tror ju svenska råvaror absolut, men som vi sa, torkan 2018 har också gjort tillgången på svenska råvaror, till exempel kött då, sämre. Så vi är ju en del av ett globalt klimat. Vi måste ju alla liksom
ta hänsyn till det och förstå vad det innebär också i förhållande till den konsumtion vi har. Och jag tror att den hållbara konsumtionen är här för att stanna. Jag tror att man kan jobba väldigt mycket mer med vegetariskt och väldigt mycket mer med alternativa proteiner. Och naturligtvis jobba mer svenskt, men det är också en långsiktig satsning. Mm. För det svenska räcker ju inte till all den efterfrågan som är på marknaden heller. Nej. Och kan också vara dyr. Den svenska kan också vara väldigt dyrt. Mm. Just det. Mm. Om man då går vidare på just dyrt och jag vänder mig till dig Andreas, du har ju drivit Villa Vera under ett antal år nu och jobbat väldigt mycket just med att skapa en restaurang som är ekonomiskt hållbar. Vad tänker du när du hör då om kommande prishöjningar som är på? Ja, men det känns ju som det är en del av hela den här liksom förväntade inflationshöjningen som har kanske varit lite uppdämd så länge. Mm. Vi sitter och planerar, vi jobbar ju med fast pris att liksom allting kostar lika mycket. Vi började planera en prishöjning nu och den har vi skjutit fram lite men då istället då ökat på prishöjningen. För det händer liksom, man hinner inte riktigt med i prishöjningarna. Vad ska man liksom ta höjd för? Mm. Alltså att det kommer liksom bli justeringar även för oss. För att det är ju liksom ofrånkomligt det som händer. Det vet vi, men vi vet inte riktigt vad vi kommer landa i det. Vi vet inte vad det är, så det är också en marknad som är väldigt mycket upp och ner. Det är råvaror som inte finns. Det är så massa saker som vi ännu inte liksom har hittat hem i. Nej. Men ni har ju ändå valt en fast prismodell. Tycker du att det har varit en framgångsfaktor just för er i det här? Det är liksom på det stora hela. Va? Det är ju som, Villa Vera är ju som fabrik. Va? Det bara kommer ju massa med gäster och går ut massa med gäster. För att det ska fungera så får man liksom tjäna lite mer där och lite mindre där. Och så får man titta på liksom den stora helheten på längre tid. Mm. Och det gör man också tillsammans med leverantörerna. Mm. Så att vet man att det liksom blir en prisökning på en viss vara. Ja, men då kanske man tar den lite mer sällan under den tiden för att sen då liksom accelerera på den längre fram när priset går ner igen. Men alltså, jag tror hela pandemin har ju fått er att bli enormt kreativa och jag tror faktiskt hela branschen på något sätt har försökt hitta kreativa lösningar både på kanske hur jobbar man med personal, behöver man ha liksom en diskare som kommer in klockan 5 redan eller kan diskaren komma in klockan 8? Kan de som är servering också vara in och hjälpa till i kök på något sätt? Att man har hittat ett sätt att jobba på ett annat sätt i många verksamheter. Och det tror jag säkert är många, det kanske du kan svara på, många saker som man faktiskt kommer att bibehålla. Mm. Sen tror jag det du är inne på och som vår roll och vad vi behöver göra väldigt mycket, det är att vara en partner till våra kunder. Alltså jag vet ett exempel, jag pratade med en annan kund som sa, de hade ju på sin meny då fläskkött. Mm. Och så blev det problem och tillgänglighet på fläskkött. Ja, men kan man byta det till hjort? Kan vi hjälpa till att hitta ett recept för er att byta den typen av råvara? Mm. Där tror jag att vi måste vara mycket mer proaktiva, mycket mer aktiva i de dialogerna. Och det kommer att kräva personlig rådgivning. Medan andra saker som är väldigt så här enkla, det ska bara digitaliseras. Mm. Så jag tror att vi kommer liksom hitta en polarisering mellan vad som kräver rådgivning och där behöver vi bli ännu bättre. Och mellan det som bara är liksom transaktion. Mm. Om vi går till din verksamhet, Andreas, hur känner du när det gäller då personliga rådgivningen kontra det som är bara en ren transaktion? Hur låter det för dig? Ja, men för oss är det helt perfekt. Vi har ju kanske 90-95% är bara ren bulk. Det bara går dag för dag för dag. Och de här sista 5% det är ju sånt som det har blivit extra mycket strul på nu. Eller sånt där man behöver liksom titta långsiktigt. Här nu är vi liksom på det sista här. Vi vet inte när vi får in nästa lager av det här. Vad gör vi? Vad hittar vi på då? Mm. Och där behöver man ju ha liksom expertrådgivning. Och att man kanske då tillsammans hittar liksom en lösning. Mycket av det här kan man också flytta till nätet framgent. Jag menar, det är liksom, så fort vi kommer på idéer så pushar vi in dem. Liksom. Mm. Men varför ska man inte, om man nu vill ha en speciell produkt och den inte finns. Mm. Ja, men då behöver man ju få en pushnotis när den kommer in. Mm. Ja, så att inte jag ska behöva leta varje dag. Min säljare som jag pratar med, den personen pratar säkert med hundratals personer. Mm. Kan omöjligtvis komma ihåg exakt sånt. Alltså det är så många bollar i luften helt plötsligt. Mm. Men det är också intressant, va? För att det är ju liksom någon typ av förändring är vi inne på. Mm. Och vi har ju en tillgänglighetsproblematik, precis som du är inne på. Det är inte bara då pandemi och så vidare, utan det är att vi har svårt att få varor på hyllorna. Mm. Och det är ju också en branschproblematik att om man är van och man har en meny som är satt och det ska innehålla vissa saker. Mm.
Hur ska vi hjälpa kunden att flytta den både från ett prisperspektiv men också från ett tillgänglighetsperspektiv? Det finns helt enkelt inte just nu. Så det är såna här saker som har kommit i kölvattnet från pandemin som är ganska svåra att hantera liksom längst ut. Mm. Ja, du nämnde just det här perfekt storm och det, just det ordet nämnde också Carl Eckerdal då på Livsmedelsföretagen, att det är väldigt många bakomliggande faktorer som nu strålar samman och som leder till den situation som vi är i nu. Vi var inne och pratade lite om digitalisering och digitala verktyg och då kanske primärt inom branschen, men vad tror ni, och då tänker jag mellan grossist och krögare, vad tror ni om nya digitala verktyg i själva verksamheten gentemot kund och besökare då, så att säga, för att effektivisera och kanske öka lönsamheten? Jag tänker till exempel då på menybeställningar och så i appar. Vad är er känsla där? Kommer vi se en stor ökning av det framöver och hur kommer det påverka kundupplevelse och vilken typ av restauranger tror ni att vi kommer se det? Jag tror att det måste passa det konceptet. Jag menar, vissa typer av restauranger säljer ju verkligen en gästupplevelse där du har människor som ska serva dig hela vägen. Och då är det faktiskt det man går dit och köper. Andra typer av koncept kan ju vara verkligen, det ska vara effektivt, det ska vara prisvärt, det ska vara någonting annat. Så att jag tror att det utgår nästan från kundbehoven och vilken restaurang man vill skapa. Men jag tror, vi har ju sett sådana försök genom åren och jag menar Pinchos till exempel har det ju, så att det finns ju koncept som har det. Jag tror absolut att det kommer att bli många, många, många fler som har det när man har provat den tekniken genom ett antal år och gjort ett antal misstag. Det är många krögare som har gått före och faktiskt inte har lyckats. Men till slut kommer det att sätta sig. Så det tror jag absolut att man kommer att säga. Jag vet inte vad du säger. Och det är väl också alltså, om det är svårt att hitta personal som vill jobba i kök så är det väl kanske ännu svårare att hitta personal som vill jobba på utsidan. Så det kanske är liksom någonting som måste drivas. Liksom, det måste bara till. Alltså, man kanske har ett färre antal som är superduktiga på service. Men liksom det övriga arbetet kanske måste liksom skötas delvis av gäster då, vilket det liksom upplevs att göra. Men som sagt, man kanske inte är där riktigt än hur det liksom, ja, på liksom fine dining eller halv fine dining sätt att kunna leverera det på. Det kommer säkert. Och det kommer ju bara liksom naturligt. Så att är det så att det liksom krävs att det kommer till, ja, då kommer det finnas intresse. Men samtidigt om man är inne då på fine dining eller halv fine dining som du nämnde, där kanske man inte är lika priskänslig heller, tänker jag. Så att där är man villig att betala lite mer och då har man kanske också de ekonomiska förutsättningarna för att ha då mer servicepersonal, medan man på en enklare restaurang inte har samma priskänslighet. Eller mer pris. Och jag tror att det är precis som för oss egentligen. Vi kan erbjuda personlig service om det krävs. Vi kan också erbjuda ett helt automatiserat erbjudande. Och det kommer att finnas lika många behov på den skalan som det finns restauranger. Liksom. Och det är väl kanske det vi jobbar med just nu och behöver jobba ännu mer med. Att hur skapar vi så mycket olika valmöjligheter som möjligt? Så att man faktiskt i vissa situationer, men jag måste ha det billigaste alternativet just nu. Och då skalar vi bort all tjänster och alla extra leveranser och allting som kanske har ingått i det och säger, men här är det. Hur snabbt tror du den här omställningen kommer att ta? Hur lång tid kommer det ta? Jag skulle vilja säga att det kommer gå jättefort. Men vi jobbar i ganska komplexa system och det är lite som av en tanker att jobba hos en grossist på något sätt. Att det är väldigt många små rattar som måste lira ihop. Så att, det här är någonting vi jobbar väldigt aktivt med. Jag skulle tro att inom det här året som ligger framför oss så kommer vi att lansera någonting av den sorten, som en pilot i alla fall. Men sen så är det mycket upp till liksom kunderna och kundbehoven och att vi verkligen kan agera på det de behöver, det ni behöver. Så att jag tror att det är en utveckling. Det här, alltså det är en kulturutveckling av den här branschen också. Det är ingenting man bara gör över en natt heller. Utan vi måste utvecklas tillsammans och att det ska kännas bekvämt och tryggt att göra det. Men vi står inför ett dilemma nu med höjda priser helt klart. Ja, och vem kommer ta, tror ni då, ytterst den ekonomiska smällen för de prishöjningarna som vi ser framför oss? Blir det till syvende och sist restauranggästen som det hamnar hos? Ja, det finns ju egentligen ingen annan möjlighet. Det är ju bara att vi har kanske levt ganska länge med relativt prisnivå som har varit ganska jämn. Det har inte varit några stora prisökningar. Det har kommit in en massa nya aktörer som kanske också varit med och dragit ner priserna för att de vill kanske ha lite lägre pris för att etablera sig. Nu tror jag liksom det också kommer bli kanske en annan marknad liksom inom många segment av restaurangbranschen. Där det kanske inte är lika attraktivt längre att öppna nya restauranger. Och de som är etablerade, ja, men de måste få ta tillräckligt mycket betalt.
det är såklart att det kommer driva på, vara en del av en drivande av inflation. Mm. Men jag menar, vi kommer ändå stå för liksom, ökningar för väldigt bra personal också. Det kommer kosta mer. Mm. Hörrni, jag tänkte att vi ska ta ett par avslutande frågor och, eller lite råd ska jag snarare säga, för det är klart att vi står inför prishöjningar och andra utmaningar i branschen. Det har ju varit då, som vi pratade om lite tidigare, varit pandemi och sen har vi personalbristen också på det. Nina, om du ska ge så här, dina topp tre råd till branschen generellt sett här nu inför 2022. Har du några topp tre råd? Nummer ett är nog ändå det som Andreas säger, alltså våga ta betalt. Mm. Jag tror att restaurangerna måste våga höja priserna. Vi har levt i en låg inflationsvärld under väldigt många år. Men man måste höja priset mot gäst och så måste man testa av vad som fungerar. Och man kan ju jobba med differentierade priser kanske. Klockan två kostar det här, klockan sju kostar det här. Mm. Så man kan börja våga testa lite nya saker. Det är mitt nummer två då, våga ta betalt. Mm. Nummer två, våga testa lite nya saker. Mm. Och nummer tre egentligen, våga också ta hjälp. Vi är partner, det finns partners längs med hela kedjan. Mm. Vi är där för att hjälpa våra kunder så att man vågar sträcka ut handen till sin leverantör och fråga, hörni, kan vi stötta varandra i det här liksom? Mm. För det är därför vi är där. Mm. Bra råd. Andreas? Ja, jag tror att man får börja titta över hela menytänket och verkligen rannsaka. Vad är det för någonting som egentligen går ekonomiskt sett att tjäna, egentligen ha liksom lite bättre avans på och plocka in kanske de sakerna lite oftare. Vi har också hittat på saker där man inte behöver ha servicen och hjälpen, så har vi hittat egna kanaler. Vi lever ändå i ett EU, man kan handla precis var som helst. Är det någonting som vi behöver köpa jättemycket av och vi har någon typ av kontakt, ja, men då kan man bulka på otroligt mycket när man som vi då har förrådsmöjligheter. Mm. För att sen då på liksom de leverantörer som är mer specialister som har kunskapen, där får man hjälp med det dagliga och service. Bra! Hörrni, spännande, utmanande tider framför oss. Jag hoppas att ni som har tittat har fått lite bra råd och inspel inför det som vi nu ser framför oss här under året. Och lite tankar och idéer. Och du var inne på någonting här, Nina, som jag tror vi ska avsluta med. Just att ta hjälp av kollegorna i branschen och prata med kollegorna i branschen. Tack för att ni kom till Årets Kock Talks. Tack så mycket.